Hej alla hundvänner! Nu ska jag prata om ett ämne som jag nog aldrig har pratat om tidigare. Det handlar om hundkapplöpning. Att träna med en så kallad släphare. Och så när ni står där nere då, som Benji liksom, så... Risken finns ju att han beter sig som ett as, och det är ju liksom meningen. Att han kanske kommer stå och skrika och... Ja, gärna det ska jag vilja. Men många hundägare brukar hyscha sina hundar då, och då säger att det kan man inte göra. Nej, utan vill han leva det, då får han göra det. Och sen är det, hålla hårt utav helvete, för annars så kan han sticka iväg. Ja, yes. Tjejen på filmen är Anneli, vår vippet Benjis uppfödare. Med hjälp av henne ska vi idag få se hur det går till och låta Benji testa för första gången. Nu går Benji ner med de andra och ska få se två andra hundar springa några gånger före. Så blir han förhoppningsvis jättepeppad på att springa själv. Men ja, du ska få se. Under vägen matar de ut linan. Anneli håller en sorts motor som sen ska dra upp linan med massa prassliga plastremsor på slutet. Det ska föreställa haren. Hon har en handske på ena handen för att kunna styra den tunna linan utan att bränna upp handen. Nu kommer första hunden, Citrin, snabb som vinden och helt galen på plastremseharen. Jag vet inte om du kan släppa lite senare, för jag vet inte hur jag kan gasa riktigt nu. Nästan omgående. Annelies mamma kommer att hämta Citrin och ta med henne ner för ett nytt race. Loss. Nu står jag lite mer i mitten. Här ser du hela sträckan som hundarna springer. Det är uppförsbacke för att det ska ge bättre träning och för att hundarna inte ska få så stor fart och behöva göra värsta inbromsningen vid haren. Nu kommer Citrin igen. Jädra vad det går! Sen kommer Elektra, en annan av Annelies hundar. Vackert, eller hur? Sen är det Benjis tur. Han har inte alls blivit peppad av att se de andra springa. För en sån där prasslig plastremsehare har han inte sett förr. Och den verkar ytterst opålitlig, om du frågar Benji. Det borde vi förstås ha tränat för det, inser vi nu. Men nåväl, det kan vi fixa till nästa pass. Släpp! Andra gången går det lite bättre. Tredje gången ännu bättre. Och fjärde så kan han faktiskt leka och kampa lite med den där konstiga saken. Sen satte vi igång och träna. Vi knöt prassliga plastremslor på hans leksaker, kampade och lät honom springa.
Nästa gång vi testar släphare borde det gå mycket bättre, tror jag i alla fall. Vi ska också bygga en egen släpharemotor. Håller du också på med hundkapp? Har du några viktiga tips för vad man får och inte får göra när man tränar en kapphund? Vi återkommer med träningsrapport. Bra!